Välkomna till Svenska kyrkans scen på bokmässan Se människan, en plats för samtal. Nu ska vi få lyssna till ett samtal som handlar om måltiden. Biskop Martin Lind ska samtala med Mats-Erik Nilsson, journalist och författare. Varsågoda. Tack så mycket, Mats-Erik Nilsson. Måltidens magi har du skrivit om matbordets hotade gemenskap. Jag ska säga med samma att det är en härlig bok. Jag som är en stor matälskare och måltidsälskare. Jag blev så glad och lycklig över att läsa den här boken. Fylld av energi och kraft och fantasi. Man blir riktigt inspirerad. Och inte minst, du ska snart få berätta mer, men inte minst tycker jag illustrationerna är helt underbara. Nu är det ju inte helt lätt. Jag kanske skulle haft det här tidigare. Ni kan inte se det här. Ni kan inte. Nej. I alla fall så är det underbara illustrationer. Berätta lite om illustrationerna. Ja, det var ju, jag har ju skrivit några böcker tidigare om mat. Tillsatser i mat och matfusk. Den hemlige kocken är väl den som är mest känd. Och de böckerna innehåller ju inga illustrationer. Så nu tänkte jag när jag skulle skriva en annan typ av bok om måltiden att nu skulle det vara lite bra bilder. Och det visar sig vara inte så lätt som man trodde. Man kan ju tycka att måltiden, det måste ju finnas fantastiskt. Och så, men jag vill inte ha liksom Rembrandt, Michelangelo, alltså den typen av bilder som man redan från början vet. Att kända bilden på nattvarden, då vill jag i så fall ha en annan bild. Så att det skulle vara andra typer av bilder. Och då visade det sig att det var inte så himla lätt. Jag frågade en fotograf som jag känner som heter Micke Berg som har varit aktiv i kanske 4 decennier. Som reportagefotograf så sa jag, mötte honom på gatan och så sa du måste, jag håller på med en bok om måltiden, du måste ju ha massor med bra bilder. Ja, säkert, sa han. Jag går hem och kollar. Och sen så dagen efter så hörde han av sig och då sa han att det verkar som att jag aldrig äter. Eller åtminstone aldrig har med mig kameran. För att jag hittar bara typ en bild. Och den bilden är med i boken också. Det är från 70-talet, ett sånt här kollektiv på 70-talet där man liksom lite sprängde kärnfamiljens gränser och åt tillsammans, inte bara i en familjemåltid. Men det visar lite grann hur, att det kan vara svårt. Så att vi har jobbat mycket med bilderna. Ja, det tycker jag verkligen har lyckats med faktiskt. Även om inte det kommer fram riktigt i vårt samtal. Men jag vill betona det med en gång. Sen måste jag erkänna då, nu är vi på Se människan-scenen. Som ändå är Svenska kyrkans scen. Och när jag fick boken i min hand, som gammal måltidsälskare, måltidens magi, tänkte jag, det här blir spännande. Men, han har säkert glömt den heliga måltiden. Men si, det har han inte gjort. Och jag blev så lycklig. Och det är ju ett helt kapitel, det måste du vara precis, nöjd med. Jag är mycket nöjd. Och jag blev så varm om hjärtat när jag såg att en hel kapitel handlar om den heliga måltiden. Med kristna förtecken, men du skriver ju också vist och klokt att den finns i stora religioner, i islam, i hinduismen och judendomen. Ja. Jag tycker det vore ju, vad ska man säga, tjänstefel att skriva en bok om måltiden som absolut inte tog upp den aspekten. Jag tycker det är intressant som när man lär sig i skolan om religioner, det första man får veta när man ska liksom, religionskunskap, det är vad de inte äter. Det är sällan vad de äter, utan hinduer är de som inte äter kor och de här äter inte det, de äter inte det. Och så definierar man alla genom vad de inte äter. Och etnologer brukar säga att men det här är ett sätt för en religion att få en identitet och att avgränsa sig från andra och att kolla vilka skillnader det är. Fast jag tycker det är intressant om man zoomar ut från tallriken så ser man vilka likheter det är egentligen. Det vill säga just det här att måltiden, att man värdesätter maten och att man inte tar den för självklar och att måltiden är en viktig både rit då som nattvarden men också är viktig i sig. Och det finns inte bara inom kristendom utan i islam och judendom förstås och flera andra religioner. Absolut. Och du säger ytterligare någonting här som jag skulle vilja be dig utveckla mer för det är så jättefint. Att måltiden, då uppfattar jag det inte bara den heliga måltiden utan också alla måltider egentligen har ett drag av samhörighet. Ja. Nu måste du berätta lite mer hur du tänker när du skriver det. Nej, men jag tänker så här att måltiden är människans största uppfinning, viktigaste uppfinning.
Den slår allting annat. Och en av de få saker som skiljer oss från djuren. Djuren kan göra det mesta. Ett tag trodde man att djur inte kunde använda redskap, men det kan kråkor och kajor göra. Så att det enda de inte kan göra, de kan inte laga mat och de sätter sig inte och äter tillsammans. Att om man tänker sig en måltidssituation där man lägger maten i mitten, man visar tänderna för varandra, man tittar varandra i ögonen. Allt det där är varningssignaler för djur. Det skulle aldrig fungera. Men det tycker vi är normalt. Istället så är det så att själva måltiden skapar en samhörighet och som till och med kan ena fiender och få oss att se att det finns en människa på andra sidan bordet och att man kan att äta tillsammans kan skapa en sån gemenskap som både kittar ihop en familj förstås, men också med människor som är från olika kulturer eller till och med känner sig som fiender. Ja, jag används i fredsförhandlingar och på andra sätt att när man sitter ner vid måltiden då händer någonting som något annorlunda än till exempel vid ett förhandlingsbord. Ja, det tror jag du har helt rätt i, att måltiden binder samman oss och någonstans förstärker vår mänsklighet. Ja. Som du också säger här, att det är människan skiljer sig från djuren i detta att vi lagar maten och tittar varandra i ögonen och ser på varandra när vi äter och njuter och föder. Det är ju ett möte och det är därför det är så tragiskt när tycker jag. Boken är inte bara en härlig hyllning till måltiden utan boken är också ganska kritisk mot hur vi idag slarvar bort måltiden i många sammanhang. Att vi, en femtedel av alla måltider i USA idag äts i bilen. Och då uppstår inte det där mötet öga mot öga. Och vi tar ju efter väldigt mycket från USA. Alldeles för mycket tycker jag. Och både rätter, så typ hamburgare och sånt där, det var länge sedan. Men också sätt att äta på. Vi tittar ju enormt mycket på amerikansk tv. Och titta på en amerikansk film eller en amerikansk serie. De sitter sällan och äter en riktig måltid. Däremot i en fransk eller italiensk film eller någonting sånt. Där utvecklas ju mycket av handlingen genom måltiden. Men det gör de inte i den amerikanska, att det är mycket mer fragmentariskt. Och vi håller tyvärr på att ta efter mycket av det där. Att i många familjer så har man liksom inte tid att äta en måltid tillsammans längre. Utan det är mikron som plingar och sen så äter man vid olika tidpunkter eller så äter man framför tvn. För 15 år sedan så var femte måltid i Sverige som var framför tvn och idag är det var tredje. Så att någonting håller på att hända där. Liksom. Ja, du har 12 kapitel i boken och jag räknar ut att 6 av de kapitlen handlar mer eller mindre om negativa saker och 6 om det positiva. I alla fall rubrikmässigt. Ja, men det är lite som en tanke att det ska vara en vändpunkt där i mitten. Liksom. Sen tycker nog jag att de här negativa rubrikerna innehåller ganska mycket positivt också. Ja, men det kan vi återkomma till. Men det är så att en stor grej i boken är ju din skildring av hotet mot måltiden, mot den goda måltiden. Och du nämnde här med att man äter i bilen, men det finns ju en lång rad andra hot som du beskriver i boken om kemi och om kosttillsättningar. Ja, du måste berätta om det själv. Ja, dels ena änden kan man ju se då, om man till exempel de som ligger längst fram, om man tar programmerare i Silicon Valley i USA, unga killar i 20, 25, 30 års åldern som tycker att att äta mat tillsammans med andra, det är bortkastat. Utan allting handlar bara om att fylla på bränsle och att allting handlar om att kunna jobba så mycket som möjligt och sitta så länge som möjligt vid datorn. Då har de ju särskilda näringslösningar som de dricker i flaskor. Det har utvecklats särskilda produkter som ska innehålla allting man behöver. Och så kan man sitta och så behöver man aldrig lämna datorn. Det är liksom en variant. En annan på det här hotet då, att man liksom verkligen inte förstår att måltiden är något mer än att fylla på bränsle. Och sen har man ju då i andra änden, det har aldrig suttit så många pensionärer, många åldringar och äldre ensamma i sina lägenheter idag. Kommunerna har lagt ner sitt servicehusets matsal och istället så får de matlådor. Och sen så undrar man varför de blir undernärda, varför de inte äter, varför de inte har någon aptit. Ja, det kanske är för att man sitter ensam och äter där. Och hemtjänstpersonalen som har ett tajt schema hinner inte vara med, laga mat eller sitta med. Utan det blir i ensamhet. Och då det är också ett hot mot måltiden på det viset. Och sen finns det dieter, allergier och vegetarianer och alla möjliga andra varianter på temat som hotar den här måltidsgemenskapen. Ja, kan man ju säga. Så att det finns ju 4 av 10 svenskar enligt en undersökning går på någon form av diet. Och jag, åtminstone
i Stockholms innerstad där jag råkar bo då, där är det inte helt lätt att bjuda 8-10 personer på middag som man inte riktigt känner sådär, eller som man känner lite grann. Om de går på massa olika dieter, alltså hur ska man hitta något gemensamt som alla kan äta? Och själva måltiden bygger ju, måltidens gemenskap, ja, det bygger ju delvis på att man sitter runt ett bord tillsammans, men också i grunden på att man äter i stort sett samma sak. Och det har blivit allt svårare. Jag beskriver i boken där en kvinna som var på en och jobbade på Arbetsförmedlingen, var en konferens, och de var 8 stycken runt det där bordet, och hon var den enda som åt det som var på menyn. Alla andra hade olika saker som de skulle äta. Och det är klart att man kan säkert få till en slags gemenskap ändå och sitta och snacka tillsammans. Men lite grann, det är någonting som går förlorat i det där när man inte äter samma sak. Absolut, det är det. Men möjligen ska vi vara lite politiskt korrekta och säga att den vegetariska maten som vi borde äta mer av, om jag har förstått rätt, är kanske någonting som egentligen kan förena de flesta. Det är få som är allergiska mot blomkål och morötter. Ja, nej, det kan ju vara en lösning om man vill bjuda på något. Absolut. Jag skriver en slags, det finns en starkare mål. Sverige har såklart en måltidskultur, det har ju alla länder, men i latinska länder, till exempel i Frankrike och Italien, så finns det en mycket starkare måltidskultur. Jag beskriver i hur det kan vara i Frankrike att där etikettsregler i USA och i England och i Sverige numera är ungefär att om du ska bjuda hem någon, då ska du ta reda på om det är någon som finns saker de inte kan äta. Där är det liksom mycket mer att där lagar man den mat som man själv gillar, och sen så hoppas man att de som kommer dit kan äta det. Har man någon särskilt superdokumenterad farlig allergi så talar man naturligtvis om det, så slipper man. Men utgångspunkten är ändå att alla äter samma sak. Och att jag pratade med en fransk sociolog som beskrev det här som att gästfriheten är att jag bjuder dig på mat, jag lägger mina pengar och min energi på att hitta på en rätt och laga den rätten, och det som du som gäst bidrar med, det är att acceptera och kanske till och med gilla den maten, och det är det som är, det hänger ihop. På franska så är det samma ord, för ordet åt kan betyda både gäst och värd, så där förstår man liksom hur intimt förknippat det där är. Och det är inte bara i Frankrike, det är många i turkisk, i grekisk, i många kulturer så finns det en väldigt stark måltidskultur. Och där kan man säga att det är också samhörigheten blir tydlig. Ja. När världen också, när samma ord betyder både värd och gäst. Ja. Man blandar liksom korten någonstans så att vi hör ihop. Man gjorde en studie där man lät ett antal personer gå på krogen. 3 stycken kompisar gick på krogen från lite olika kulturer. Och sen så var frågan, när ni har ätit sen och så ska ni splitta notan, hur går ni tillväga? Och då amerikaner och tyskar, och jag antar att svenskar skulle göra samma sak, börjar kolla, ja, vad åt du? Vad drack du? Ja, men du åt ju lite mer utav det där. Det var ju du som beställde in de där dyra ostronen. Då får du betala för dem. Och du drack ju 2 glas vin och du ska betala för det. Och så räknar man ut och nu kan man swisha och sen är det allting praktiskt. Och så där. Men italienarna och fransmännen, de delade i tredjedelar om de var 3 stycken. För att vad man hade ätit, det var liksom detaljer, utan man hade varit med om samma måltid. Alltså betalar man en tredjedel. Och det är lite grann, det är ganska olika synsätt. Absolut. Och det kan vi stryka under också detta som finns i din bok mycket, att det är inte alltid vad man äter som är det allra, allra viktigaste. Nej. Utan kanske det sätt man äter och den miljö man får när man tända ljusen och hela sammanhanget. Ja, det spelar ju väldigt stor roll, och det kan man ju se att om man till exempel tar inom äldrevård igen då, eller i skolan. Det har ju diskuterats väldigt mycket hur mycket pengar går till i skolmatsportioner och liknande. Det är inte alls det viktiga om det kostar 1 krona mer eller mindre i den ena eller andra skolan. Utan det viktiga är hur skolmaten serveras, alltså hur miljön. Det gjordes ju en undersökning av Kamratposten för något år sedan, med där de frågade 3500 elever om de tyckte att det var lugn och ro när de åt. Och 1 av 20 svarade ja. Och merparten tyckte att de inte hann äta sig mätta. Utan man äter på 10-15 minuter, och flera elever beskriver liksom att om man går och tar om så är man inte säker på att platsen finns kvar när man kommer tillbaks. För då har någon annan snott den platsen för att det är sånt tumult. Liksom. Och det i sig är mycket viktigare än andra omständigheter egentligen. Alltså, och det är likadant inom äldrevården, att
doftar inte mat? Kommer maten någon annanstans ifrån i någon fabrik, har bara värmts på, serveras ur rostfria såna här kantiner? Det uppstår ingen skön måltidskänsla. Utan det är väldigt viktigt hur man ser till, hur man gör det. Och det är både hemma i familjen men också på institutioner. Och där lyfter du också fram något som för mig har betytt mycket personligt. Det är bullret, ja, när man äter. Alltså man går på en restaurang. Jag är ju rätt mycket i England som vi pratade om, som jag är biskop i England också idag. Och då går jag ibland på en bättre restaurang och äter riktigt god mat. Och sist jag var på sån där ställe så kunde jag icke äta maten. Så jag bara kyparen kom och sa, jag kan inte äta, är det fel på maten? Så han, nej, maten är excellent, sa jag. Vad är det som är fel, sa han? Ja, men det är sånt buller. Men vi är ju tysta, alla vi som arbetar. Ja, det är inte ert fel, det är andra gäster som skriker och gormar här hela vägen. Det kan vi inte ändra på. Jo, det kan ni, sa jag. Vi kan ha akustikplattor i taket, så man dämpar ljudet. Ja. För om man skriker och skriker och skriker så får man, jag får ingen mat där. Nej, men det är ju likadant som att på många ställen är det också väldigt hög musik. Ja, precis, för att det ska kännas liksom som en liksom skön stämning. Ja. Och man till slut hör man ju inte vad man äter, så att säga. Och det, men det är en del, rätt många restauranger som i Stockholm som jag känner till där man tidigare, det är mycket kakel, det ska vara liksom minimalistiskt och det är liksom en ren miljö, vilket gör att det blir ännu mycket mer buller. Men nu börjar de sätta in såna där olika typer. Man kan ha till och med plattor under bordskivan. Det finns massa olika nya system för att dämpa ljudet. Absolut. För att det är viktigt hur, det är inte bara vad som ligger på tallriken utan det är omständigheterna. Det kan vara hur, vilka fantastiska, det är ju synd om kocken och ens, kanske ens plånbok, de har lagt ut mycket pengar på någon dyr rätt, om man egentligen inte kan uppskatta den tillräckligt mycket för det är så stökigt. Jag ska testa på dig min dröm. Vi går ju på en restaurang och så äter vi kött eller fisk och måhända finns det en vegetariskt alternativ. Ja. Och så finns det kanske då 4-5 listor eller sidor med vinsorter. Ibland finns det många sidor. Jag skulle önska att man fick en restaurang som hade 4-5 vegetariska och ett icke-vegetariskt alternativ. Och så skulle man ha 4-5 sidor av non-alcoholic drinks. Ja. Jag som gärna dricker själv ett glas vin skulle ändå vilja att man utvecklade med non-alcoholic. Att inte bara lingondricka och vatten, utan att det finns massor med olika typer av örter och frukter och druvor som man kan blanda non-alcoholic och som passar till makrill och till gös och till sill och till. Det där håller ju på att hända lite nu, men annars har ju den som inte vill dricka alkohol av det ena eller andra skälet har ju verkligen varit satt på undantag. Jaha, vi har världen som har skaffat världens bästa vin till middagen och sen så, jaha, du vill inte dricka någonting, jaha, så vi har vatten här. Då har man ju verkligen inte lagt ner någon som helst energi på det. Liksom. Jag tror att det där håller nog på att ändras lite. Ja, det håller på, men det är mycket sakta. Mycket sakta, tycker jag. Ja, visst. Och även där skulle man kanske få mer samhörighet. Ja. Om man gick in för en öppna hållning och hade mer inklusivt egentligen. Ja. Så att fler kan vara med i gemenskapen. Man kan ju tycka att det är trivialt, men jag skriver i boken bland annat om man tar kaffe. Kaffekulturen är ju så bergfast i Sverige. Och den som inte dricker kaffe kan ganska lätt bli utesluten. Och jag intervjuar en man som jobbar som en folkhögskolelärare i Kristinehamn var det väl, och han berättade att han gillar inte kaffe, men han brukar hämta en mugg från toaletten, och så sitter han, när andra dricker kaffe, så sitter han där och liksom sippar med lite grann för att inte känna sig fullständigt utanför. Och han berättade också, så fort han kommer på en ny arbetsplats så säger de att, så listar de ut att han egentligen inte är en kaffedrickare, så säger de att vi ska göra det till kaffedrickare på 2 veckor eller på 3 veckor, och så slår de vad liksom sådär, för att han är så apart liksom, udda och störande. Men de har inte lyckats, han verkar ganska hårdnackad. Vi ska strax runda av det här samtalet, och du slutar din bok med en underfundig mening att måltiden är idag en motståndshandling. Och jag skulle gärna säga att du utvecklar det lite. Jag anar vad du menar, men jag skulle vilja att du berättar lite om det. Nej, men jag tycker att det som är så självklart och som är inledningen på människans kultur egentligen, det här med att man sitter runt en lägre eld och så, att det är hotat på många sätt. Det kan vara på en arbetsplats där man har
21 minuters måltidsrast, lunchrast, och ska hinna med väldigt mycket på den. Inte bara liksom få maten serverad, utan åka, gå och värma sin rätt någon annanstans i byggnaden. Och, ja, sådär. Eller man jobbar inom vården, har svårt att få till en riktig måltid. Och sådär. Det kan vara sådana vid lunchen, eller det kan vara på andra ställen. Eller till exempel som jag tog upp med äldrevården eller inom skolan. Så att se till att få till riktiga måltider är ju att göra motstånd mot det. Att återskapa den här gemenskapen och få oss egentligen att må bättre. Så på det viset är det en motståndshandling att kämpa för måltiden, tycker jag. Återskapa måltiden. Fantastiskt. Mm. Tack Mats Erik Nilsson. Tack så mycket. Tack själv. Tack.